Jag sitter här och läser en gammal bibel från början av 1900-talet. Ganska stor. Och jag läser om Noa. Noa klev ut ur arken tillsammans med en massa djur då, varav han offrade ett par av djuren direkt när han kom ut till Herrens ära och tog bort dem från evolutionskedjan, kan man ju säga då. Det står inte, men det antyds ju då implicit. Så han har låtit dem överleva. Och sen så bara överleva syndafloden då. De är jättelättare. Sen så offrar han dem det första som händer när de kommer ur då. Sen är det så att Noa var en åkerman. Och han var den första som planterade en vingård. Men när han drack av vinet blev han drucken och låg blottad i sitt tält. Och hans yngste son då, Ham, såg sin faders blygd och berättade det för sina båda bröder som vore utanför. Men Sem och Jafet, som är de två äldre bröderna då, tog en mantel och lade den på sina skuldror, båda tillsammans, och ging och så baklänges in och täckte över sin faders blygd. De höll och därvid sina ansikten bortvända, så att de icke sågo sin faders blygd. När Noa sen vaknade upp och fick veta att Ham har stått och stirrat på hans blygd där i tältet, så blev han arg. Och så dömde han Ham att bli sina bröders slav. Och sen levde han i ytterligare 500 år. Och sen dog han.